lägesuppdatering? Ja, vi är väl lite borttappade. Men vi går på, folk är trevliga så det är en bra fråga. Ja. Men, ja, vi ska ju till Upper East Side. Det visade sig att vi är i Midtown. Och det är en bit ifrån. Det är en bit ifrån, men vi klarar det här. Malin och Frida i New York by night. Ja, men jobba! Var? Har vi varit här? Mitt alias är